Hörrni, klockan är slagen 19. Så här punktlig har jag nog aldrig varit i hela mitt liv. Vi har räknat ner minuterna. Och jag tänker att vi börjar med att bara låta folk komma in. För att vi behöver landa i kvällens tema. Det köpfria året som ni förhoppningsvis vill göra tillsammans med mig under 2024. Så varmt välkomna till denna live. Jag kommer också försöka hitta era kommentarer. Jag tänker att vi har en live-chatt. Jag har hittat den här. Och har några frågor så ställ dem. Jag kan berätta för er om allt möjligt som rör just köpstopp. För jag har hållit på väldigt länge. Hej Jörgen. Hör ni mig förresten? Vi kanske ska börja med en liten teknikkoll. Vi har ju Kristoffer med oss här idag. Och han är då ansvarig för min teknik. Jag hoppas att ni gillar det. Jag är mycket, mycket nöjd. Linda är med. Kul. Hej Linda. Välkommen. Vad roligt. Då testar vi ljudet först och det är lite fördröjning, så det jag säger nu, det hör ni om en stund. Så att jag får vänta och se vad ni säger. Vi kommer att hålla på i ungefär 45 minuter till 19.45. Och jag har med mig min eminente barnvakt där nere som sköter filmstudion där nere så att säga. Hör dig bra. Ja, vad härligt. Kul. Fantastiskt. Och ni droppar in från Finland, Martina. Och sen har vi Emma, Annika, Magdalena. Kul, vad roligt. Jag kanske ska börja med att säga hej. Vem är jag? Jo, men jag heter Emilia Arvidsson och jag är huvudadmin för sidan Köpstopp eller Köpfritt 2024. Och jag har hållit på med Köpstopp sedan 2016. Mitt första år var det absolut mest spännande. Det var då jag fick känslan för hur känns det att inte handla? Och jag kan berätta för dig som lyssnar att det kändes i början väldigt, väldigt mycket. Det kändes som att jag hela tiden fick stå emot och tacka nej, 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 nej. Men sen tystnade den där rösten och så började jag undersöka vad det är jag tackar ja till istället. Och det slutade med att jag fortsatte med köpstopp och är nu inne snart på 9:e året. Så att, fantastiskt. Göran är med också. Vad bra. Och Sanna, varmt välkomna. Och jag kommer kika i chatten om det är några särskilda frågor. Förutom då att jag har haft köpstopp så har jag även skrivit en bok som heter Klimatglädje. Där kan vi se hur den ser ut så här. Vi har även den på bild om jag inte minns fel. Och boken skrev jag 2019 men den är fortfarande lika aktuellt. Och det finns ett helt kapitel om just köpstopp. Man kan låna den på biblioteket eller så kan man köpa den från mig. Men det är ju som sagt för köpfritt vi ska fokusera på nu, eller hur? Yes. Det var ett litet önskemål från er att jag ska ta lite nybörjartips, så vi kommer komma till det också. Och det efterfrågades strategier när köpnerven kittlar. Och jag tror att ni vet vad jag snackar om, eller hur? Då så, ska vi börja med lite fördelar med ett köpfritt år. Jag tänkte innan jag kör igång, hur många här nu? Jag hörs bra men bara i ena örat. Så Linda, jag förstår. Jag vet inte om jag kan. Du får ta ut hörlurarna så får du ha min röst sjungandes över hela rummet. Hej Esmeralda, vad kul att se dig. Och Karina är här också. Jag tänkte bara höra lite kort. Hur många hade tänkt sig att göra någon form av köpfri period nästa år? Det är bara att skriva in ett ja eller jag tänker eller jag planerar eller jag hoppas. Så får vi se om vi har något sånt framför oss. Fördelarna som jag ser det är att man frigör utrymme både i plånboken men också i huvudet. Man blir kreativ, man börjar lösa saker på helt andra sätt än med plånboken. Jag har gjort massa konstiga saker längs vägen för att jag vill testa och ha den här basen som jag kallar det för. Vad menar jag med bas? Ja, men det är att jag köper väldigt sällan. Och när jag väl köper så är det otroligt mycket eftertänksamhet och reflektion. Och den här fördelen reflektion tror jag att ni kommer uppskatta. Att man helt plötsligt får ett utrymme mellan köp och tanke. Att du helt enkelt stoppar lite grann, backar lite och får perspektiv på saker. Vad är det jag vill ha och varför? Då ska vi se. Malin planerar. Ja, säger Lena. Daniela. Ann räcker upp handen. Åh, hela året också. Fantastiskt. Titta. Absolut. Jätteroligt. Jag ser att ni är på som tusan. Här behövs ingen inspiration. Ni vet ju redan vad ni ska göra, eller hur? Ja.
tanke och reflektion. Ju mer vi kan öka det här avståndet mellan impuls och köp, desto enklare blir det att hålla i ett köpstopp. Det blir liksom mer naturligt med tiden. Och sen tänker jag så här, det handlar ju inte om att vara perfekt heller, och därför har jag bland annat på min blogg skrivit ett inlägg som heter 24 saker som jag köpte under 2020. Där listar jag liksom att vad pengarna gick till. Och nu inför 2024 har jag nu dragit ner hela mitt bankutdrag för 2023. Och jag kommer avslöja alla mina synder på bloggen nästa år då, någon gång i början på året. En fördel med det här köpstoppet, det är lite hur man mår. Att när man frigör sig från det som egentligen kallas för konsumtionskultur, när vi frigör oss från det, skaffar oss möjligheten till reflektion, då börjar vi undersöka så här, men vem är jag när jag inte shoppar? Är ni med på vad jag menar? Här finns det flera som planerar. Jättehärligt. Carina, jag är så glad att se dig. Det var länge sedan. Jag har saknat dig. Jo, att skaffa sig nya typer av tankar. Hur kan jag leva min vardag utan att dra fram kortet? För mig blev det så pass extremt att jag glömde bankkortskoden för att jag drog kortet så sällan. Det är liksom på den nivån. Och vad kan man hitta på istället då? Ja, det är här du måste undersöka vem du är som person, vad du tycker om. Det finns lyckoforskning som säger att vi faktiskt kan bli lyckliga av viss typ av konsumtion. Om det rör någonting som är oss nära, till exempel om du tycker om att fotografera, så har kameran en större roll än att bara vara en pryl. Eller om du tycker om att måla akvarell, ja, men då kan ett köp av akvarellfärger betyda mer än prylen i sig. Så det är här vi ska undersöka, och det kan finnas en stor fördel i både ekonomi och mående att faktiskt förstå så här, ja, men okej, jag tycker om att röra mig ute i naturen. Det är något som jag själv har upptäckt, och det är alldeles gratis. Och man kan också börja liksom undersöka saker. Jag blev själv väldigt nyfiken på fåglar ett tag och började lära mig fåglars namn och var de fanns. Och sen åkte jag iväg till Saltsjöbaden och fick se någon kråka som jag inte hade sett tidigare. Och det gav mig otroligt mycket glädje i den här lilla saken. Och det finns forskning som visar också att just fåglar har en bra inverkan på vårt mående. Då ska vi se här, jag ska läsa lite av era kommentarer. Jag vill också säga hej till de som kollar i efterhand, för det här kommer ju nu att spelas in. Jag hoppas att min tekniker har koll på det. Han nickar och det är tummen upp. Sanna skriver, kör delvis köpstopp hela tiden förutom att jag investerar i min hobbyfotografi. Ja, men precis det vi pratade om. Har alltid varit tvungen att hålla i plånboken på grund av sjukdom. Låg inkomst, just nu endast 25% sjukersättning och cirka 4000 kronor från och med januari och så vidare. Och man är utförsäkrad. Och det är det här jag vill poängtera. Att när vi skapar en sorts kontroll över våra utgifter och en kontroll över vår ekonomi, låt oss säga att vi har turen, för det är inte alla som har den möjligheten, men har vi turen så kan vi skapa ett litet ekonomiskt utrymme, lite mer pengar kanske sparade för just såna här extraordinära händelser, att man blir sjuk eller någonting, för det är inte alltid man kan räkna med samhällets hjälp, tyvärr, för det är så det faktiskt ser ut. Så att jag tänker så här, att ju mer jag lägger undan, desto mer kan jag vara kreativ i att till exempel våga skriva den här boken. Den kom ju till, det var några månader utan inkomst och jag skrev den, och sen så började jag föreläsa med boken och då kom inkomsterna in. Så jag periodiserade mina inkomster så att under en viss period av mitt år hade jag inga inkomster och sen så kom inkomsterna senare. Och jag gillar den här flexibiliteten, och det är en av mina så kallade motivationsfaktorer. Men då ska jag säga att då känns det privilegierat att man kan göra så. Annika, hej Annika, tycker om att se dig också. Hej, vad kul att se dig. Fantastiskt. Jätteskoj. Och du är köpfri. Ja, men det vet ju jag. Annika, du och jag har ju hängt länge här på köpfrittgruppen, så att det är ju fantastiskt att se att du fortsätter med den här livsstilen. För det blir med tiden en livsstil. Nu ska vi se om jag har tagit med alla fördelar. Det har gått 9 minuter, jag har dragit igenom i alla fall ekonomi och mående, kontroll, att man känner att man har liksom lite stabilitet, att man sitter säkert i båten, att man har en känsla för så här, vad går mina kronor? För
Mitt hetaste tips, det kommer egentligen snart, men jag ska bara berätta att ha koll på ett bankutdrag. För när ni börjar känna så här, oj, jag vet inte vad pengarna har gått till. Det är då det ringer en liten varningsklocka. Det som också faktiskt taggar till lite grann, det är att ett köpfritt år kan vara en utmaning. För mig började det som en utmaning, en rolig sak, och det här har jag upprepat i nästan alla mina föreläsningar. Jag började för att det var roligt och för att det var utmanande. Skulle jag klara det här? Sen gick det över till ekonomi, att jag kände att jag vill ha en buffert, jag vill kunna vara flexibel. Sen helt plötsligt så kom klimatfrågan upp och jag insåg att ett köpstopp, alltså att ta bort sig själv från konsumtionskulturen i den bemärkelsen att man inte handlar så ofta, gör att jag blir en klimatvän eller miljövän. Alltså det har ju så stor inverkan att varje krona som vi lägger ut på någonting vet vi idag har utsläpp. Och det finns en genomsnittlig siffra på det där. Man säger att per spenderad krona så släpper vi ut ungefär 46 gram koldioxid. Så ni förstår att det hänger ihop alltihopa. Och då kan man tänka sig, vilka kronor är klimatsmarta då? Ja, men kanske sådana som handlar om välgörenhet eller som handlar om att man går på någon kulturevenemang eller lyssnar på musik eller saker som helt enkelt inte har så stor miljöpåverkan. Så resan kan se lite olika ut. Så jag tänkte att jag skulle fråga er nu när jag har er på tråden, vilken är er motivation? Varför ska ni göra köpstopp? Så kan ni dela med er här lite grann i kommentarerna. Ni som har känt mig, ni vet ju att jag alltid har en kopp te med mig. Och jag tänkte att vi strax ska gå in på nummer två. Jag ska bara andas lite, för jag märker ju att jag glömde helt bort andningen här. Jag har hållit andan i 10 minuter, 12 minuter. Då ska vi se här. Helena skriver, köper väldigt sällan nya saker. Det mesta som måste köpas finns begagnat, men avväger även dessa köp noga. Det handlar om reflektion, det handlar om att vara medveten i sin konsumtion. Jag tycker det låter helt underbart. Då ska vi se. Är ni med på de olika fördelarna nu med att man kan ha köpfritt år? Att det handlar inte bara om att säga nej och sen känna sig som en trist, tråkig potatis. Utan det handlar om att säga ja till någonting annat. Så fundera på vad ni liksom har för morot i det här. Så delar ni med er av varför ni gör ett köpstopp. Då kan vi gå in på nummer två. Regler. Hör ni, det låter ju så tråkigt. Hur gör man? Om man är nybörjare och precis ska börja med ett köpfritt år, så skulle jag säga så här. Ta fram årets bankutdrag. Från 1 januari 2023 blir det till sista då, eller kanske till och med 28 december. Ta med hela den där. Och sen kan du sortera i Excel, till exempel brukar jag sortera på det där pengarna har hamnat. Så att man kan se liksom vilka kategorier har jag lagt pengar på. Det finns en sån sorteringsfunktion i Excel att man kan sortera på en viss rad. Och jag valde att sortera på den där alla Swish-betalningar var på en och alla fika-uttag var på en och så vidare. Man tittar helt enkelt och så tänker man så här. Nummer ett. Hur känner jag inför mina tidigare köpbeslut? Hur känns det här? Jag kan säga att jag har precis gått igenom mitt 2023 och det fikakontot gick bananas, kan jag säga. Och det kommer ni få ta del av lite senare i denna livesändning, så ska jag blottlägga mitt fikakonto. Och sen då, nummer två. En fråga man kan ställa sig är, har jag en genuin glädje av de saker eller kläder som jag köpt? Det kan vara andra grejer också, såklart. Men känner jag så här, ja, men det här var ett bra köp. Men då var det väl förmodligen det. Men jag tänker så här, hur många gånger har man inte köpt saker som man verkligen inte behövde? Eller att det var så här spontant, eller för många julklappar, det blev ändå bra liksom, så som det var. Det behövdes inte mer. Jag kan själv avslöja att jag tycker det är jättesvårt. Man tänker att barnet ska bli besviket. Har vi tillräckligt med julklappar och hur ser det ut? Och han var ju supernöjd. Han fick inte allt han ville, men han var nöjd ändå. Och var sätter vi gränsen? Och den tredje frågan man kan ställa sig så här, ångrar jag några köp? Nu ska
ska vi se här hur ni kommenterar. Nu ska vi se en massa härliga kommentarer. Just det, jag hinner inte med här, wow. Jag kommer inte hinna läsa alla, men Linda skriver att det är fullt hemma. Esmeralda, för nästkommande generationer ska ha en beboelig planet och för att allt vi konsumerar sker på andras bekostnad, så då avstår jag hellre helt. Det är fantastiskt. Jag måste bara få tipsa om att Esmeralda är en, ja, alltså följ Esmeralda på Instagram och på alla kanaler, höll jag på att säga. Du är min klokaste förebild, absolut. Nu gjorde jag lite reklam för dig, Esmeralda, jag hoppas att det känns okej. Erika, kunna köpa drömboendet att jobba mindre och syssla mer med hantverk och vara ute i naturen samt definitivt klimatet. Jag får ju gåshud när jag läser era förklaringar här. Danielle, för familjens ekonomi är tajt och för klimatet, men jag vill också vara en förebild för mina barn. Visst, det här, hur framstår vi inför våra barn? Jag tänker det finns olika sätt att se på det, men om man hela tiden drar fram och köper nya saker, nya kläder utan att ens visa på att det finns andra alternativ. Jag tror att det är ett ansvar man har som förälder. Ett själsligt lugn. Miljön och klimatet, skriver många. Elina är med också, vad roligt. Fantastiskt. Vill på sikt lägga grunden till ett liv där jag inte behöver arbeta mer än 50%. Har ni det där med arbetstid, eller hur? Skeva ideal någonstans. Jag bläddrar igenom. Miljön, minska saker hemma, stressfritt liv, enkelhet, miljöpåverkan. Ja, och ni nämner allt det som jag själv har känt. Alltså, jag har känt ett större lugn när jag inte har en ekonomisk stress och press. Att jag kan skriva mina böcker utan att känna att jag måste dra in jättemycket varje månad. Då ska vi se. Det är så kul med kommentarer. Jag kommer sitta här och bara dregla över det här. Jörgen skriver också att sparar, precis, sparpoäng på Jakbanken. Här kommer vi lite tips om en hållbar bank också. Göran är med också. Jättekul att du hittade hit, Göran. Jag såg att du efterfrågade länken alldeles nyss. Så var kul att se dig här. Kunna jobba mindre, hoppa av ekorrhjulet. Jag måste få tips om en fantastisk podd som heter Bortom ekorrhjulet. Och de har också en grupp på Facebook som heter Bortom ekorrhjulet, när, var, hur. Jag gästade det programmet för kanske 4-5 år sedan. Och det avsnittet, det poddavsnittet är lika aktuellt idag som det var då. Det är liksom ingenting som har förändrats. Jag har i princip samma tankar om köpstoppet. Och motivationen är, alltså den blir starkare år för år. Just för att jag känner att jag vill bidra till en bättre miljö. Kunna styra mina tider och så vidare. Och ekorrhjulet gör mig sjuk helt enkelt. Det tror jag många kan skriva under på. Att blir det för mycket, då stressar vi och kroppen säger stopp. Och hjärnan också lika så. Den är ju en del av kroppen. Så det är fantastiskt att se att ni också har funnit de här insikterna. Jobba mer med konst, drömboendet. Ja men det här är ju, vi kommer ha det så kul under 2024. Jag känner det på mig. Vi måste ha många lives. Då ska vi se om jag hade något mer på tvåan där. Jag har ju inte bråttom, vi ska köra hela 25 minuter till. Nybörjartipset. Nu kommer det lite upprepning här, men nybörjartipset, om du aldrig har kört köpstopp förut, då är det verkligen att hitta din motivator. Och det är det vi har pratat om här. Varför ska du göra ett köpstopp? Ekonomi, miljö, drömmar. Jag har en kompis till mig som heter Sara som säger, jag drömmer inte, jag planerar. Och det tycker jag också är en push till att planera för det, så kommer du att nå dit. Vad gör man om det kittlar då? Det är ju mellandagsrea och grejer nu. Jag hade inte ens någon aning om att det fanns. Jag har glömt bort de där mellandagsreorna. Men det är mellandagsrea och det är många, det kittlar i köpnerven, och hur ska man göra för att inte dras med i konsumtionskarusellen? Mitt hetaste tips är,
Gå in på våran grupp Köpfritt år 2024 för detta 2023 och snacka av det där. Skriv så här: jag såg det här fantastiska klädesplagget, eller den här prylen, eller den här muggen, eller den här tesilen, eller vad det nu än kan vara. Hur ska jag göra? Och reflektera ihop. För då kommer ni att kunna tänka efter före, helt enkelt. Och något annat du kan göra är att tänka så här: vad är det jag tycker om att göra? Alltså, finns det någon hobby där som du kanske tidigare har haft men som du kan väcka till liv? Jag ser ju här när jag tittar i kommentaren, det handlar om konst, hantverk, skriva, naturen. Jag älskar ju bada kallt mellan april till november, så jag badar kallt i sjön. Alltså känslan där efteråt slår alla köpkickar någonsin. Så att det finns mycket att hämta som inte handlar om att dra fram kortet. Då ska vi se här. Jag måste ju se vad ni skriver. Det är ju spännande. Då ska vi se. Elisa. Klimatfrågan är också en viktig anledning för mig. Har dessutom märkt att jag behöver allt mindre. Köper bara nya klädesplagg när de gamla inte går att laga längre. Väljer att köpa kläder av bra kvalitet. Kostar mer men håller längre. Jättefint. Oj, oj, oj. Göran, du har ju någonting på gång här. Att hjälpa människor att skräpdyka för miljöns skull. Det låter ju så kul. Jag kände, jag blev lite sugen på dumpstring. Jag har en kompis till mig som har sagt: häng med nästa gång. Vi får väl se om min man släpper mig eller inte. Men jag vill också dumpstra. Alltså, det verkar ju så dumt att vi slänger mat som är redan producerad. Och produktionen av mat kräver enorma resurser. Både vad det gäller vatten, alltså markyta, koldioxidutsläpp. Så att här har jag en utmaning för nästa år. Då ska vi se. Vi ska väl kanske gå in på nummer 3, tänker jag. Då ska vi se. Där ja. Hur kommer mitt köpfria år att se ut för 2024? Jag har faktiskt regler, så jag tänkte att jag ska lägga in en länk. Så kan man spara den. Jag kanske lägger in den sen i gruppen också. Men jag lägger in den. Här är mina regler. Här. Oj, nu skriver jag här. Här är mina regler. Jag kommer att ha vissa regler. Jag började 2016 och då var jag ganska smal, alltså det var verkligen så här, inga kläder, inga prylar, en online-tjänst i taget. Köpa presenter, det hade jag, sa jag ja till, men jag använde mig av lite olika tankar kring det, och det slutade med att jag tyckte att just ätbara presenter är det som jag känner mig mest bekväm med, för jag tycker att det finns en nytta i det liksom. Så jag går ofta och ger bort en olivolja eller något liknande. Så att jag hade liksom funderingar kring olika områden av livet. Men det som har följt med mig sedan 2016, det är ju det här med inga prylar och inga kläder. Jag har inget intresse av kläder som sådant. För många blir så här: wow, vad du är stark som står emot. Jag bara, men nej, jag är inte intresserad. Jag älskar mina mjuka yogabyxor. Och jag har fått ärva kläder från min fantastiska svärmor som tyvärr gick bort för några år sedan. Så att jag har förmodligen kläder för ett helt liv. Och skulle jag vilja liksom piffa till mig eller ha någon förändring, så är det bara att öppna garderoben och titta. För där har man saker som man kanske sällan använder. Och sen tänker jag så här: vandrande kassar. Byta kläder med varann. Textilier har en enorm klimatpåverkan. Alltså att produktionen av kläder och textilier, ajabaja, klimatbov. Vi måste bli cirkulära. Vi behöver inte köpa kläder egentligen. Jag tror att alla kläder som finns, jag tror det var någon som sa det, jag vet inte om Esmeralda, om du har någon bättre siffra än vad jag har, men jag tror att på jordklotet just nu så har vi kläder som räcker för 5-6 generationer framåt.
Vi kan inte hålla på med fast fashion och vi kan inte hålla på med att liksom göda den här maskinen av så att säga klimatfarlig verksamhet. Nu kom det här klimatglädjet, blev lite klimatångest, men jag vill ju förstås sprida liksom en god känsla för att man vill göra någonting för klimatet. Det ska kännas gott i hjärtat att vi kämpar för en bättre värld. Annika har dumstrat kläder. Vad fantastiskt. Karina skriver att fundera på att flytta till en mindre bostad och göra mig av med onödiga prylar. Jag ler lite igenkännande här, men säger inte mer än så. Bara saker som jag verkligen vill ha omkring mig och mår bra av. Just nu så sitter jag i ett av våra rum. Och det är det mest städade rummet i huset. Jag vill få samma standard i alla rummen. Det kommer ta tid, men vi jobbar på det. Att ha en miljö runt omkring sig där man mår bra och kan sova och kan arbeta, vara i. Jag tror jättemycket på det. Och bara det är väl ett drömprojekt att få till det hemma. Och det kommer säkert ta tid, apropå det här med vad ska jag göra med tiden när jag har det här köpstoppet. Eller hur? Man kan sätta olika mål för det. Dumstring berättar Angelica här, började en av hennes söner medan han studerade på Lund på 90-talet. Storhandlade han och hans kollektivkompisar gratis i container. Det slängs enorma mängder mat i butiksled. Det är klart att vi behöver ha en annan typ av hantering av mat och matsvinn, eller så kallat potentiellt matsvinn. Det finns ett företag som heter Sopköket som alltså egentligen bara lagar mat på det som skulle ha blivit matsvinn, så de räddar maten och så gör de catering och har restaurang och Filip heter han som har det här Sopköket, och det är en fantastisk verksamhet som också har vunnit Änglamarkspriset. Så att här kan jag verkligen tipsa om. Se till att liksom ha koll på er mat där hemma. Bara en sån sak. Och i min bok Klimatglädje har jag också ett kapitel som heter Matsvinnskampen. Där jag håller på med allsköns metoder för att minska matsvinnet. Det är ju en resurs som vi behöver liksom ta vara på. Annika, du har flyttat, det vet ju jag om, från en trea till en etta. Strävar efter ett enkelt liv. Jag tror att det fanns en trendanalys att för 2024 så kommer slow living och downshifting att trenda. Det kommer vara det som gör att vi lugnar ner oss lite och vi vill ha lite andra kvaliteter. Och jag önskar att det också kom på politisk nivå. Det finns en forskning på någonting som kallas för tillräcklighet. På engelska är det sufficiency. Och den som har skrivit den här fantastiska avhandlingen som jag läser då och då i, det är Åsa Kalmer. Och hon har skrivit den här avhandlingen som heter Making Sense of Sufficiency. Jag kan senare i gruppen lägga in en länk, jag har inte länken här just nu. Men hon undersökte just hur det var att göra ett köpfritt år och även undersökte KonMari där man liksom drar ner på antalet saker. Och hon såg massa positiva aspekter av att just ha ett köpfritt år. Det händer någonting med oss. Det sker en utveckling, vi får perspektiv och vi kanske upptäcker helt nya saker. Lena, jag använder upp mitt garnförråd och gör mössor, strumpor, benvärmare och vantar, så får pyssla utan ny kostnad och mina alster uppskattas av nära och kära. Ja, men jag tror att allt som finns, vi kan låna varandra, vi kan skapa, det finns så mycket vi kan göra. Då ska vi se om jag har pratat. Är det trean jag är inne på nu? Ja, det var det, ja. Precis. Nej, men reglerna är för i år som kommer, eller det nya året, att faktiskt ta det lite lugnt med prylar och kläder som vanligt. En online-tjänst åt gången. Nu såg jag att jag hade missat att säga upp en online-tjänst som jag tyckte och kände mig klar med. Så där drogs det. 229 kronor, pang. Då får jag väl använda den tjänsten lite till. Men det är också viktigt att ha koll på sina prenumerationer och streamingtjänster. Där kan man faktiskt hitta en källa till köpstopp. För jag tror att vi har liksom olika tv-kanaler och det är musik och det är yoga och det är träning och allt möjligt. Men välj en åt gången. Eller kanske max två skulle jag rekommendera. Så man använder det som man har signat upp för. Då ska vi se. Vi har 15 minuter kvar så jag ska strax gå in på nummer 4.
Jag gör det helt enkelt. Och det handlar om hur gick 2023 för oss? Jag ska ta en liten klunk. Jo, jag hade köpstopp under 2023. Och det visade sig att jag skulle vara inne i stan några fler gånger än vad jag hade räknat med. Så det blev liksom lite fika-race. Och vet ni att jag räknade ut vad jag har fikat för nu under 2023. Och det blev för 462 kronor per månad. Ska vi räkna ihop det och kolla vad det blir? 462 kronor per månad. Oj, oj. 5500 kronor. Alltså, mycket lite, bra, dåligt. Jag ångrar inte en enda fika faktiskt. Jag älskar att fika. Men jag tänkte så här att inför 2024 så ska jag utmana mig själv att ta med mig och laga egen fika. Termosar har jag alltid med mig så jag kan ha med mig en extra termos med te och kanske baka någonting. Vad det nu kan vara. Så utmaningen för mig nästa år i det här köpfria året, det är att bara fika två gånger per månad. Då kommer det att dras ner, för jag tänker att en genomsnittlig fika kanske kostar 100 kronor och blir två gånger så är det 200 kronor. Så på ett år så blir det 2400 kronor, va? Ja, han nickar här. Vi börjar matematikkunskaperna. Men i alla fall, betydligt mindre än 5500 kronor. Men jag, som sagt, här handlar det inte om att slå sig själv på fingrarna, utan mer så att konstatera. Jag har kollat på mitt bankutdrag. Sen kikade jag lite på välgörande ändamål. Och kan glatt konstatera att ungefär 355 kronor i månaden har jag lagt på någon form av hjälp till, ja, dels statsmissionen ger pengar till varje månad, 200 kronor, och sen har det varit lite andra sådana små utgifter där man har velat stötta någon eller något. Det som också var intressant var att jag använde ganska mycket kollektivtrafik, men det blev 460 kronor per månad, och det är mindre än ett månadskort per månad, så jag har tagit rätt beslut att inte köpa månadskort och istället köpt enkelbiljetter. Och sen tittade jag på vad mobilen kostade mig. Då var det 202 kronor per månad. Och den summan låter ju lite konstig. Men det är för att jag såg att de började dra mer. Och det var ju för att mitt avtal höll på att ta slut. Vad det gällde, det tog slut, alltså avtalet, mobilavtalet. Och då sköt ju priset upp i höjden. Och då ringde jag och så sa jag att om jag ska vara kvar så får ni sänka igen. Och då gjorde de det och så fick jag någon bra surf på köpet. Så en sak som man kan göra är också att omförhandla sina försäkringar, sin mobil och allt annat sånt som faktiskt är lite rörligt. Apropå till exempel elpriser och sånt där. Om man kan och det finns möjlighet. Då ska vi se här. Nu ska jag läsa lite av era kommentarer. För nu har jag pratat jättelänge. Magdalena kom äntligen igång med mitt pågående husrensningsprojekt som pausades förra hösten. Lyckades därmed sälja utrensade prylar för 1400 kronor på Tradera under december. Tror att det var inspirationen att planera min köpfria halvår 2024 som gav mig en spark i baken. Jag tror att vi har en skatt hemma. Jag tror att vi har möjlighet att sälja av, liksom, tajta till antalet saker man har hemma, kolla igenom sina kläder, ha lite ordning på grejerna. Det var någonting jag letade efter häromdagen. Ja, jag hade köpt jättefint papper till min son för två jular sedan. Som jag inte vet var de har tagit vägen. Så att han har inte papper, han behöver tjockt papper för att han har fått tuschpennor i julklapp och de är väldigt starka. Så nu har jag papper någonstans i huset men jag vet inte var. Jag skulle vilja ha bättre koll helt enkelt. Sanna. Drömmer om att i framtiden bo stora delar av året i husbilen och bara glida runt i vackra miljöer och fota och njuta av. Så småningom kommer det att ske, men inte nu av olika anledningar. Älskar drömmar, men glöm inte att planera för drömmen också. Nu kommer Caroline ha en fråga. Och man får ställa frågor bara
bara, det är bara att trycka på tangenterna så ska jag svara så gott jag kan. Och ni kan också prata med varann om ni vill. Caroline, har du några tips på hur man kan hålla motivation uppe med köpsupp över tid? Lätt att gå ut engagerat i januari och februari och några månader senare hetshandla för att kompensera det man gått miste om. Men först och främst så handlar det ju om att ha... så här. För du skriver att man går miste om någonting, men vad har man vunnit? Jag tror att man ska fokusera på när man står där i februari, slutet på februari och tycker att det har varit lite tungt för att man är så van vid att shoppa. Eller handla eller köpa, vad man nu kallar det för. Men om vi vänder på det och tänker så här, vad är det du har tackat ja till under januari och februari? Kan du se till att göra saker som du bara känner att men det här var ju faktiskt inte alls dumt? Själv, jag kommer senare också att tipsa lite om läsning och så. Så tycker jag väldigt mycket om att lära mig saker. Och idag finns det enorma möjligheter. Till exempel inom klimatområdet så finns det online-material som är helt kostnadsfritt. Där du kan lära dig mer om till exempel klimatet. Och om inte det intresserar så finns det säkert någonting du kan lära dig som finns på nätet. YouTube är ju en källa för alla möjliga typer av hobbies. Så försök att hitta den här glansen eller glittret även i mars, april, maj, juni, juli. Och jag tycker som så här, sätt kanske inte ett år som första mål, utan sätt så här, en köpfri vecka, klarade jag det? Hade jag kul? En köpfri månad, hur kändes det? Och där har vi ju gruppen som fantastisk möjlighet att faktiskt reflektera tillsammans. Att nu har det gått 2 månader och jag känner att det är lite torftigt. Har ni några tips på vad jag kan göra? Kan det vara någon film på SVT Play? Kan det vara någonting som någon låt på YouTube? Jag brukar skicka upp veckans låt på till exempel i gruppen för att liksom motivera oss till att lyssna, känna, agera. Och det vänjer man sig vid. Så att över tid, efter 2-3 månader, så kommer inte du känna att du har ett köpstopp. Där du kommer känna att jag lever ett annat sorts liv. Tack för frågan, den är jättebra. För jag vet ju själv, jag tänkte så här, hur sjutton ska det gå första året, 2016? Men sen av bara farten har jag fortsatt. Men jag är inte en absolutist. Jag har aldrig sagt att jag aldrig tar upp kortet. Det handlar också ibland. Men det är genomtänkt och det är liksom mycket reflektion och jag håller på fram och tillbaka. Det är omöjligt för mig att köpa någonting oreflekterat. Att spontanköpa har liksom fallit bort på något sätt. Då ska vi se, Sanna. Nu skriver ni massor, vad härligt. Jag tycker det är så... ja, Linda... skriver om min PDF som jag har. Och jag kan faktiskt dela den länken redan nu. Jag tänkte dela den sen, men jag delar den nu. Om jag bara ska hitta den. Jajamän, det är ordningen. Om man skriver upp sig på mitt nyhetsbrev. Jag skickar inte särskilt ofta. Det är någon gång i månaden jag skickar nyhetsbrev. Med lite tips och tricks. Och där har jag, om man skriver upp sig på min maillista. Så får man en PDF som är en så kallad... köpfritt fyll i-bok för ett helt år med fokus på hälsa. Den är, kan man printa ut om man vill, för det är en PDF, eller ha på datorn. Nu kommer den här. Skriv, jag ska se. Då ska vi se. När man skriver upp sig så ska man också godkänna att man vill prenumerera på mitt nyhetsbrev. Och det kan ibland hamna i skräpposten. Men det får man kostnadsfritt. Det är alltså inte den här boken Klimatglädje. Utan det är en PDF. Den finns alltså inte i tryckt format. En PDF som inspirerar till ett köpfritt år som man kan följa med. Samma. Just det. Alla beroende styrs av samma mekanismer, men tyvärr finns inte resurser i vården och via SOS för att få hjälp. Försökte få hjälp till en anhörig som shoppar för 10 000 kronor hon inte har varje månad. Det var helt omöjligt trots att det även finns ett svårt substansberoende som det inte heller gick att få stöd och hjälp. Det här är ju någonting som skär i hjärtat, för att jag tänker på den statistik som kom från Kronofogdemyndigheten alldeles nyligen om att vi har rekordmånga som
söker för skuldsanering, där den största gruppen som just nu ansöker om det är unga. Och det är för att det är så fruktansvärt lätt att köpa saker idag. Framförallt genom att beställa saker med ett visst bolag som säger att du kan betala senare. Det är ju, kan förstöra liv. Och jag tittade faktiskt på hela Lyxfällan den senaste säsongen. Jag kunde ta en gratisvecka, apropå det, det är tips också. Man kan ju ta en gratisvecka på Viaplay eller någon annanstans. Och sen säga upp det att man bara har den där veckan. Och då sträckkollade jag på Lyxfällan, för jag ville se så här, vad är det som gör att människor helt tappar besinningen och fortsätter att köpa för pengar som man inte har. Och jag kände faktiskt, förut har jag alltid känt så här irritation och bara tänkt så här, hur är det möjligt? Men nu kände jag en stor empati, för det här är alltså de här krafterna, konsumtionskulturen, shoppingen, det är väldigt starka krafter och vi är hela tiden utsatta för de här typen av meddelanden om ett bättre liv, uppkopplat liv, du är värd det och så vidare, massa budskap hela tiden, så att jag förstår att det är svårt. Och våra unga lär sig ju också att det finns saker att köpa. Kommer ni ihåg att för när jag var liten, det fanns inte reklam för barn, och nu så ser man, det rullar ju bara av den, och det är inte liksom, det är ju inte nyttigt någonstans. Tack Sanna också för din kommentar. Daniel, jag ska hjälpa dig. Daniel, jag ser att du inte har fått pdf-en. Den kan ha hamnat i en skräppost någonstans. Vi ska ordna. Den ska egentligen skicka tillbaka. När man har godkänt så ska den skicka tillbaka pdf-en. Men det kan nog vara så att det har hamnat i någon skräppost. Det är bra att du säger till. Du får jättegärna skriva till mig på PM så ska vi ordna så att den hamnar rätt hos dig. För jag har den, den finns. Ja. Några minuter till. Jag kan köra några minuter extra, tänker jag. För att jag ser att det kommer in frågor. Susanne skriver, jag skulle vilja ha tankar om köpstopp när man har barn. Jättebra. Det är så att när man har barn, barn växer. Det som jag har haft som jag tänker att kläder är ju en sak. Och när det gäller kläder så har jag blivit en expert på att hitta saker på andrahandsmarknaden helt enkelt. Det är väldigt sällan jag köper någonting nytt till honom. Det kan vara underkläder och strumpor, men någonstans där. När det gäller leksaker, så när de är små så är det så mycket enklare. När de blir större så kan de uttrycka sina behov och sina önskningar på ett annat sätt. Och där får man ju vara lite liksom selektiv och fundera på, okej, vad kan vi ställa upp på liksom? Vad är okej? Och går det att handla? Jag köpte något år en brandstation i Lego som var i princip helt komplett. Förutom en liten hund som saknades, som vi fick då köpa till efteråt. Att han märkte att hunden saknades. Det var liksom det viktigaste av allt. Så att jag tänker mycket så här att har du barn, var beredd på att lägga tiden på att vara lite second hand-mässig. Och då behöver du tid, det vill säga att ha gärna färdigt kläder som, alltså på hösten, ha redan vinterkläderna och vinterskorna klara via liksom att du köper på andrahandsmarknaden. Så det blir ju ett totalt köpstopp, men man är medveten i sin konsumtion. Och sen så, jag åker aldrig med mitt barn till en köp galleria. Han har aldrig, alltså, det är inget ställe vi åker till. Jag tycker att det är ingen miljö för barn, utan de ska vara ute i skogen, i lekparken, de ska vara liksom med kompisar och så vidare, men inga köpcentrum, absolut inte. Där var jag hård, men jag tycker att det är ingen miljö. Hoppas du fick svar där, Susanne. Ja, Magdalena, du ställer en fråga som du tycker är en icke-fråga, men det är inte, ja, nej men så här, du har beställt en bok som är, kommer betalas av din januari, ja just det, lönen kom 22, det blir en januariinkomst. Nej, jag tycker inte att du behöver fundera så mycket på det, utan du kan väl säga som så här att det så, om du vill börja 1 januari så gör det. Och då räknar du från då. Det som har hänt i december, det är glömda synder om man säger så. Behöver inte fundera och undra över det. Jag tycker att det viktigaste är att vara flexibel och tänka så här, vad är det jag vill? Vad är det jag vill uppnå? Men jag tycker det är en bra fråga, för många ställer också
Ibland vill man ha de där detaljsvaren också. Sofie, hur mitt köpbeteende såg ut innan jag hade köpstopp 2016. Jag kan säga att det tråkiga svaret är att jag har alltid varit en spara. Men är det någonting jag är svag för så är det hudvård och lukter, dofter, eteriska oljor och sånt där. Så att hudvård har jag alltid liksom tyckt varit spännande och tyckt om att köpa och så. Men nu tänker jag som så här att om jag ska köpa hudvård, då måste det som jag har hemma först användas upp. Så man har lite den här reflektionen och tanken och inte impulsköper massa hudvård. Ja, ni håller med mig om det där med gallerier och barn. Ja, jag har faktiskt insett det med tiden att jag tar aldrig med honom dit för att det finns ingenting att se där. Hörrni, jag ska ge några boktips. Jag önskar så att jag kunde, jag ska försöka, vi kommer prata lite mer. Jag vill berätta för er om min fantastiska kärlek för vårt kulturhus som vi har här i Haninge och de kulturhus och bibliotek som finns över landet. Där kan man låna min bok. Den finns oftast på biblioteket, annars kan man ta in den. Vill man stötta mig så får man gärna köpa boken. Jag kan lägga in en länk. Om ni tyckte det här live var bra så kanske ni vill ha boken, jag vet inte, som ett sista köp för december. Det är den 28 idag. Jag lägger in länken om ni vill titta. Det är absolut ingen sån här push på försäljning, utan mer att ni ska känna att ni vet var den finns. Kulturhuset, att låna böcker, är min absoluta favoritsysselsättning. Men någon gång per år köper jag kanske en eller två böcker. Därför att jag tycker att man ska stötta författare. Jag är själv författare. Jag skriver nu på min andra bok som kommer nästa höst. Jag tycker att en bok, att köpa en bok som du sen kan ge vidare till någon annan. Jag gav min far nu alldeles nyligen en bok som jag hade läst själv. Och så. Så att jag är inte absolutist. Jag tänker så här, biblioteket är fantastiskt. Men ibland vill man köpa. Och jag kan avslöja vilken bok det var jag köpte 2023. Och det är den här boken som heter Till dig som famlar, korsdragspoesi. Och jag ska svara på frågor, ni har ställt lite frågor också. Men den här boken betyder väldigt mycket för mig. Därför att det var den första boken som jag kunde läsa på 2,5 år. För jag hade väldiga koncentrationssvårigheter så jag kunde inte läsa böcker. Och när jag köpte boken så var jag fortfarande i ganska dåligt skick då med vad det gällde läsningen. Men så sa jag så här att jag köper den här boken för jag vill verkligen ha den. Och det var också den första boken jag kunde läsa på 2,5 år. Fantastisk fin bok. Som är blandningen mellan text och poesi. Se till att den finns på biblioteket. Sen hörni, så ska jag tipsa om den här boken som jag fått låna av en kompis av Åsa Nilssonne. Den heter Zelda, psykologiska betraktelser. Jag trodde aldrig att jag skulle läsa en bok om en hund och dess ägare. Men det har jag gjort och jag är inte helt klar med den. Men den är fantastiskt fin. Hur hon har tolkat sin hund alltså. Fantastiskt. Och sen en bok som jag läser nu. Det här kanske ni känner igen. Det omätbaras renässans av Jonna Bornemark. Jag håller på att läsa den nu och den är så fantastisk och svår på samma gång. Och du måste nästan läsa liksom en rad i taget och sen ta en paus. Liksom. För det är djup filosofi. För henne kanske enkel men för mig väldigt svår. För att jag behöver tänka på ett nytt sätt. Också en bok som jag skulle vilja läsa är ju den här. Jag började men jag slutade. Jag ska börja igen. En jord för alla, bland annat Johan Rockström. Alltså det här, det är ett tips. Nu ska jag svara på era sista frågor. Vi ska se här vad ni skriver. Daniel, hur hård är du vid eventuella felköp? Om du köper till exempel hudvård eller en doft du inte gillar. Använder du den då? Tycker detta är lite svårt själv nämligen då just hudvård och dofter även är något jag är svag för. Jag försöker alltid göra en research och kolla och vara noggrann med att titta och lukta och känna. Men jag köpte en gång någon form av en hårmask som skulle hjälpa mig med min hårbotten. Men det blev ju bara så kladdigt och äckligt så jag har kvar den.
jag vet inte om jag har använt den på fel sätt, men annars så är jag liksom noga med att köpa sånt som jag vet jag kommer tycka om. Hur hård det är, alltså antingen tänker att någon annan kanske kan få det, man ger det vidare. Men jag är inte hård mot mig själv. Det ska vi komma ihåg, hörni. Det här är en jätteviktig poäng. Vi ska ha roligt när vi har köpstopp. Gör vi ett så kallat avsteg, inte felsteg utan avsteg, så är det okej. Okay. Det är inte liksom hela världen, men var med på resan. Skriv dagbok, skriv i gruppen, reflektera. Man kanske kan ha en liten dagbok och säga, dag ett, jag fixade det. Hur känns det? Men det känns bra. 1 januari. Vad kan man göra då? Hitta på något kul och säga att jag fixade dag ett. Sanna skriver att hon lånar digitalt från bibblan och så vidare. Just det. När hjärnan inte orkar med ljudböcker. Jättebra tips. Hörrni, jag har inte hunnit läsa alla. Men det är dags för mig att runda av. Jag vill säga ett stort tack för att ni har varit med. Det har varit fantastiskt att kunna dela med mig av mina erfarenheter. Om du känner när du har lyssnat på det här att jag har missat någon fråga, för det har varit så otroligt engagemang i gruppen. Men sammanfattningsvis, gruppen finns, Köpfritt 2024, finns för dig, som vi har ett köpfritt år. 29, 30, 31, ni har 3 dagar här framför er att granska era bankutdrag och känna så här: okej, det sprang iväg lite där. Hur kan jag liksom skriva mina regler? Skriv dina regler på en liten lapp och skriv dem i en så här positiv känsla. Inte ajabaja, utan mer så här kärlek till sig själv. Så kan vi dela med oss av våra regler i gruppen och peppa varandra. Och vad ni är gulliga. Och jag vill bara stanna här och vara i den här värmen. Åh, vad ni är härliga. Oj. Man måste kunna köpa utan ångest trots köpstopp ibland. Självklart. Och det är därför jag i år, om ni läser där på mina regler, så har jag skrivit vad jag ska lägga pengar på. För jag kommer att lägga lite pengar på hälsa och träning och sånt. Jag har valt om lite grann. Jag har stuvat om lite grann. Flexibilitet. Eller hur? Så, jag vill också säga tack till Kristoffer som har varit min fantastiska medhjälpare. Han har ju hört de här budskapen sedan 2016, så han vet ju, han kan ju hela snacket utan till. Men stort tack till Kristoffer. Stort tack till Sven som sitter nere med min son och kollar på Ture Sventon. Stort tack till dig som har lyssnat. Vi ses snart igen och så, nu kör vi 2024. Tack!